Okej, viktigt meddelande. Missa inte den 28 oktober på Göta Lejon. Klockan 20.30 så kommer vi i Noise lira våra största hits. Blev bara en gång, i natt hela stan vår och en kväll i tunnelbanan. Jag kan garantera att det kommer bli bara galet. Det kommer bli ett minne för livet. Eller inte.